Joakim. Hej. Vad roligt att se att du plockar fram en fin tredjeplacering. Ja. Du, hela säsongen som jag har följt dig så har ju du kört jäkligt bra. Alltså du är precis på liksom att toucha pallen hela tiden. Och så har det varit lite otursavåkningar och grejer. Kan du berätta lite om säsongen rent generellt så här långt? Ja, i år så har det inte blivit så mycket tävlande. Egentligen så har jag bara tävlat SM på Karlskoga här för ett par veckor sedan. Ja. Och då var vi uppe och tampades. Jag kvalade ju, jag fick ju pole första dagen och tog andra plats då på griden till andra racet. Och första racet, då regnade det ju. Då kände jag ju snabbare än Pelle F som hade kommit framför mig. Jag kände att jag hade bättre fart i böj, men Hondan är snabb så fort han vinklar upp den. Så jag försökte ta mig om i böj och lyckades gå omkull i alternativa spår där då. Så då hade jag lite oflyt första racet. Andra racet så hade vi lite tekniska problem i omstarten. Så att jag tappade fyra placeringar tror jag i starten. Och hamnade efter och fick jaga i kapp. Och i inbromsningen så bromsade jag i kapp en förare framför väldigt fort. Så att jag bromsade upp mig ordentligt på framhjulet. Jag var inte med på att det skulle komma i kapp så fort. Så då blev jag tvungen att ta escapen för att inte köra in i föraren framför. Och då tappade jag ytterligare placeringar. Så det var lite speciellt race. Men då kände jag att jag hade verkligen tempot den helgen. Nu har det varit lite tuffare den här helgen eftersom det är mycket gummi i asfalten. Det är halt och vi får försöka anpassa oss för de förhållandena. Och vi har inte mycket körtid här, så att det är lite tid på att anpassa oss. Så vi kämpar lite med farten den här helgen. Vi har inte alls samma fart som vi hade på SM:et. Men vi ska försöka ändra det till race 2. Spännande. Kan du berätta lite om det här med gummi? För nu tävlar ni tillsammans bilar och motorcyklar. Och vanligtvis så kör ni ju bara hojar en hel dag. Berätta lite om vad som händer med de förhållandena. Förhållandena är lite annorlunda eftersom att det är med bilar. Sopbilen måste vara ute före oss varje gång. Eftersom att bilarna skitar ner väldigt mycket och de lägger väldigt mycket gummi på asfalten. Då. Så att vi går ut först på morgonen. Det är vi inte vana vid. Och nu var det inte många grader i asfalten heller. Vi har ju inte fått testa någonting heller för de förhållandena. Så att det blir lite chansningar med vad vi har för tryck och vad vi har för gummiblandningar och så vidare när vi går ut på morgnarna. Sen har vi lite bättre förutsättningar på eftermiddagen. Så det är lite speciellt. Hur varmt var det i asfalten i morse, vet du? 11 grader mätte jag upp det till innan vi gick ut. Ja. Sen har ju solen legat på så att det stiger ju. Men, så racet nu i eftermiddag, då blir det bättre? Då blir det bättre och förhoppningsvis lite bättre grepp också. Vad är optimalt på en svensk bana ska jag väl säga då? Jag gillar ju när det är varmt. Ja. Då, med de däcken jag kör på så har jag bra grepp och det rör sig ganska mycket och det passar min körstil. Ja. Berätta lite om dina däck. Just nu så har du får prata om Pirelli och allting. Allting. Berätta lite om dina däck. Ja, just nu så sitter det ju däck på som jag bara ska rulla ut i gridden. Ja. Så kommer vi byta däck ute på plats där då. Yes. För att vi inte ska tappa värme innan vi går ut. Ja. Och ha kontroll över vilket tryck vi har i däcken så att det inte går upp och ner på grund av de förhållanden som jag har här. Ja, precis. Och jag kör på ett lite hårdare däck nu än vad jag gjorde på SM bara för att jag vill att det ska hålla hela racet. Jag hade lite problem med att däcken tog slut det var nästan sista fem varven på SM:et där. Men då visste vi också att det skulle vara lite tuffa förhållanden för just de däcken vi hade. Men vi kände att vi ska testa för att vi är inte med och fightar som några poäng. Utan vi vill testa lite, få lite erfarenhet av det däcket, det förhållandet. Se om det håller. Och det visade sig att det inte gjorde då.
Så nu går vi på ett lite hårdare däck i Dalarna. Det är SM-finaldagar om 3 veckor-ish. Det är det va? 2-3 veckor? Ja, på Anderstorp. Ja. På Anderstorp, ja. Vad tänker du inför där liksom? Vad tänker du liksom avsluta säsongen med? Vad har du för mål och tankar? Jag tänkte käka glass i depån och vara med och köra fredagsträningen och sen sitta och titta på läktaren. Det är ett sånt år för mig i år. Ja. Vi har ett litet sabbatsår så att det blir... Jag bestämde mig att jag skulle köra ett par race och det är de racen jag kör här i år på Karlskoga. Annars så är jag bara med och har det skönt. Ja. Och vad tänker du då inför nästa år då när du tar ett sabbatsår i år? Ja, det väcker ju mer lust att köra och ta ett sabbatsår så att... Det finns stor risk att jag kommer vara med på SM. Stor förhoppning. Ja. Ja, roligt. Då får vi se det. Ja. Tack så jättemycket och lycka till med det du ska köra nu. Ja, tack själv.